So, ayan guys, kakatapos lang ng church. Pauwi na tayo. So, talagang snow. Hindi pa natapos ang snow. So, ayan. So, midnight mass. So, pauwi na tayo guys. Pero nakita niyo naman, snow pa din. Lakas ang snow guys. So, ayan. Merry Christmas everyone! Sobrang dilim. Kasama ka namin yung mga bata at batuta. So, ayan. Masyadong kita yung snow, pero malakas yung snow. Ayan, drive safely everyone. Kasi madulas ang daan. So, talagang white Christmas. It's white Christmas. A lot of people bang, no? Ja, det är mer än förra året, absolut. Ja, det är Förra mer. året var det inte så många. Nej. Jag blev lite förvirrad där när de hade gett mig fel program och inte vad jag höll på med. Ja. Nej, han missade bara. Ja, han bara missade. Det är sånt som händer. De hade nog inte väntat att det skulle komma så många eventuellt. Ja, men det här året det är jättemånga. Men tänk på att det snöar så mycket. Ja. Programmet, jag fick inte programmet för midnattsgudstjänsten som jag fick för högmässan, eller en vanlig högmässa. Ja. Och det stämmer ju inte. Papang, om du trycker den där högra ljus. Där guys. Did you see the snow? It's really snowing. Men jag förväntar inte mig att det finns många folk. Och titta, vädret är inte så fint. Ja. Pag ganyan guys, hindi kita yung snow. Pero pag ganito, kitang-kita. O diba? So, 23 pa lang guys. Nung 23, snow na. Ayan. So, but thanks God, pauwi na rin kami. Kasama namin yung mga bulinggit. Midnight mass. Ayan yung snow, oh. Meron kasing nag-re-remove ng snow kaya hindi siya ganun kalsada. Pero makapal talaga ang snow. 30 pang, no? Kanske? Vad sa du? 30 centimeter. Ja, something like that. So, keep safe everyone. Yan. Tapos madulas pa yung daan. So, sobrang dulas ng daan din. Pero, yan. Kita nyo naman yung snow. Pero marami guys. Puno yung church. Elihor pang. Diba masor? Ja. A lot of people. Ja. So, ayan. Merry Christmas everyone. Thank you and God bless sa lahat.